Sveriges näst största myndighet har samlats i ännu ett upprop i kölvattnet av MeToo. Nu är det hashtaggen givakt och bit ihop. Och under den vittnar kvinnor i försvarsmakten om sexuella övergrepp, trakasserier och den där tystnadskulturen som ju finns överallt. Om man får säga att kampanjen fick snabbt stöd av ÖB, blixtsnabbt faktiskt. Han sa så här. Jag heter Mikael Bydén. Jag är Sveriges överbefälhavare. Jag har precis tagit del av skakande berättelser om kränkningar i Försvarsmakten. Vi jobbar hårt med den här typen av frågor. Vi har gjort det under längre tid, men jag inser att vi har inte lyckats komma till rätta med det. Det gör mig ledsen. Det gör mig förbannad. Men framförallt så blir jag väldigt besviken. Den här typen av uppträdanden och ageranden, det måste upphöra. Och det måste upphöra nu. Till dig som har blivit kränkt vill jag säga, det här är inte ditt fel. Till dig som kränker vill jag vara extremt tydlig. Ageranden som de här är helt oacceptabla. Den som inte kan leva efter Försvarsmaktens värdegrund har ingenting i Försvarsmakten att göra.